Katarina Piraksikiu. Vi har varit tillsammans idag och lyssnat på dig och gått runt i din utställning här på Bildmuseet i Umeå. Vill du berätta lite om utställningens namn och hur det kommer sig att du har döpt den till just det du har döpt den till? Utställningen heter Nammalappan och det betyder tappat namn, rakt översatt. Och det är nämligen så här, när en ren blir tillräckligt gammal så tappar den namnet. Och vad jag har gjort nu, i det, jag har ju grävt i det rasbiologiska namnet. Och det är ju liksom att där har ju människorna som är i det materialet, de har ju tappat sina namn. Eller blev de fråntagna sina namn när de blev utsatta för de här mätningarna, eller? Ja, de har nog blivit fråntagna. Man har liksom bara gett dem ett nummer. Ja. Så det du, vad har du gjort i ditt konstnärskap som du visar här på utställningen? Rent konkret så finns det ju faktiskt en person som jag har liksom försökt ta ut från arkivet, liksom plocka in henne i liksom hennes historiska kontext som hon har, in till hennes historia. Det känner jag väldigt mycket för ett verk som heter Fasteranna. Och där har jag liksom, där har jag fotografiet på faster Anna och sen har jag gjort en ram som jag knyter till hennes hantverkshistoria. Du berättade också att du hittade de här verktygen som rasbiologerna använde. Och du har använt dig själv lite grann i ditt arbete och mätt dig själv med de här verktygen. Hur kändes det? Ja, alltså det är ju det att det gör ju inte ont. Så det är liksom inte så där farligt. För jag liksom hade väl, när jag gick in i det här så var det väl att jag tyckte att det kändes väldigt otäckt och sådär. Så jag ville pröva hur det kändes. Liksom gjorde det ont på något sätt. Och varför liksom har vi samer inte pratat om det? Var det liksom för att det gjorde liksom ont eller sådär? Så därför så liksom prövade jag göra det. Vad var det som hände? Så när du pratar, temat för seminariet var ju kan sorg ärvas? Så när du pratar om sorg, vad är det som är sorgligt som du ser i det här rasbiologiska arbetet? Eftersom det nu inte gjorde ont, vad är det då för sorg du pratar om? Vad jag kan känna, att den sorg som jag känner, det är ju liksom att vi sågs ju som en lägre stående ras i Sverige och därför så skulle vi dokumenteras. Och det är det jag kan känna är jättesorgligt för mig. Jag känner också att det är så sorgligt när jag tittat i de här albumen att människor förstod inte. Ibland var det ju alltså så att man hade språkliga begränsningar så man visste inte heller riktigt varför man gjorde det. Och för mig liksom är det ett sånt maktutövande som gör mig sorgsen. När du berättar om språkliga begränsningar, då var det helt enkelt att samerna som mättes kunde inte svenska. Nej, så var det. Och de här männen och kvinnorna som kom kunde inte samiska. Men de hade makten. Ja, de hade makten. Och då hade man rätt att mäta någon. I Rasbiologiska institutet så har man fullt med naken fotografier utav samer som på olika sätt har fått nummer och så visas de upp i stora foton. Du har valt att inte visa dem i din utställning. Varför har du valt att inte visa dem? Det kändes ju liksom som, jag kan inte fråga dem om de vill vara med på utställningen. Det är ju det första, de är borta. Och sen så kändes det att visar jag de här bilderna igen så gör jag övergreppet en gång till. Och det vill inte jag. Och därför så har jag liksom använt min egen kropp, för den är jag ju liksom, den kan jag själv fråga liksom. Det är jag som bestämmer över den. Så därför så, att inte, jag kunde inte ens teckna av de här nakenfotografierna, vilket jag säkert hade kunnat göra. Men att jag kunde inte det, därför att det skulle kännas som att jag gör om det här en gång till, och det vill jag inte. Du berättade också om att hur oerhört svårt det har varit att få berättelserna utav de samerna som mättes. En del är ju visserligen döda, men en del finns fortfarande i livet. Men man minns inte och man vill inte prata om det. Nej. Och vi var med om någonting väldigt speciellt alldeles nyss uppe i rummet i bildsalen. En av åhörarna, en kvinna som är en museipersonal, kommer fram och säger att det är min släkt det här handlar om. När hon går runt i utställningen så ser hon bilder
på sin släkt. Och hon är som, hon är med om en rent fysisk upplevelse, för att som helt, hon sa att hon tappar all värme i kroppen och hon blir rädd och hon gör sig redo för strid och flykt. För hon har lärt sig att det här är något man inte pratar om. Nej. I hennes släkt. Och hur tänker du runt det? Ja, men jag tänker liksom så här att det är väl det här jag har mött. Alltså jag ryste när hon berättade, därför att det känns så bekant. Liksom. Man har inte talat liksom om det här. Man har liksom inte velat det. Så om man ska försöka sammanfatta det här, så har du talat mycket om både sorg men också om vrede och hur arg du har varit på den här politiken som fördes och på de här människorna. Mm. Vad har du gjort av din vrede? Alltså min vrede försvann och jag kan nog inte riktigt förklara vart den försvann, men jag tror att min vrede, alltså den här historien har ju, jag har ju lyft på locket, jag har verkligen gått in i detta material, jag har gjort den här historien till min, alltså jag vet nu mer än vad jag visste när jag började om det här, och jag har förlikat mig också med den, och det tror jag är rätt viktigt liksom, att känna på den, och också känna, jag har ju känt på den här vreden liksom och förstått vad den har stått för. Så det tror jag har varit så oerhört viktigt för min vrede. Tänkte som en till avslutande fråga, vi diskuterade varför visas utställningen, eller hur kommer det sig att utställningen visas i just Umeå? Skulle den ha kunnat visas i Malmö? Vad tror du om det? Alltså vet du vad, jag tror inte. Jag tror liksom inte att Malmö kanske hade tagit det initiativ som man har gjort i Umeå. Och det är ju för att vi är alltså uppe i norra delarna av Sverige. Vilka är i norra delarna av Sverige? Ja, vi samer är ju i norra delarna av Sverige. Men är det verkligen så? Jag har hört att den största samiska befolkningen finns i Stockholm. Jo, men så är det ju. Men jag tror att man ser det samiska. Det samiska liksom tillhör den norra landsdelen. Sen att vi är spridda ut över hela Sverige, det är liksom, det verkar inte räknas, så att, kan jag känna det. Nej, men ändå är väl ändå samernas historia Sveriges historia? Ja, visst är det i allra högsta grad. Så vi kanske får se den här utställningen i Malmö en vacker dag också? Ja, jag skulle hoppas det, för jag skulle verkligen vilja visa det här temat också för fler. För jag tror liksom att min historia är liksom, den kan nog appliceras på andra. Ja, det tror jag också. Precis. Tack Katarina. Tack.